precis. Välkommen in i jävla. Så, här har vi lite vatten till fröken. Där. Oj, hjälp. Hålla så. Bravo. Och sen brukar jag börja med typ 2 bitar. För blir det så här många, då blir det så mycket och så bara slänger hon det omkring sig. Kolla, lite ägg som du älskar, Ivy. En där och en där. Så får du mer. Det finns mer, älskling. Och sen i början så gav jag liksom en tallrik som var så här, lite gurka, lite ägg, lite paprika, liksom sådana grejer. Men jag har faktiskt slutat med det nu för att jag märker att hon äter så mycket sämre då när det blir så här mycket. Då blir hon bara helt till sig och bara så ah. Och så äter hon inte så mycket i slutändan. Så nu har jag börjat bara så här, nu blir det bara ägg till exempel. Och så försöker man få in grönsaker sen på lunchen och sådär. Då ska jag göra en kaffe. Och när jag väl har fått min kaffe, då säger jag god morgon. Men innan det, då är det inte god morgon för mig. För idag är en tidig morgon. Jag vet inte vad jag kan bli irriterad på. John tog natten i natt. Så jag fick sova. Men ändå ringer han till min mobil. Hon behöver bröstet nu. Han bara, ja. Eller skulle vi inte börja och försöka lite med ersättning? Nej, ingen av oss har börjat. Vi orkar inte. Det är så jävla enkelt att ge bröstet. Så jag kan ju glömma den där botoxtiden den 21 mars. Den kommer inte bli av. För jag kommer ju amma i 2 år till. Precis. Skit i den. God morgon mitt hjärta. Nu är mamma redo. Vill du ha mer ägg? Kan lägga en till där. Och så säger vi skål älskling. Bon appetit, säger jag. Bon appetit. Nu är jag på väg ut och jag kan säga så här, jag kokar. Alltså jag hade precis ett tjafs med John faktiskt, för ovanlighetens skull, vi tjafsar aldrig. Alltså aldrig. Men idag gjorde vi det. Och jag kan säga att jag brinner av. Men vi ska försöka vända den här dagen nu för att vi ska åka och podda. Vi behöver podda lite i förväg nu för att Alice åker faktiskt till Ecuador. Typ på onsdag tror jag det. Så att, eller måndag. Nej, hon kanske åker typ imorgon alltså när den här bloggen släpps. Så att vi måste göra 2 avsnitt nu. Men jag vet inte om vi kommer hinna det för min dag. Som sagt börjar lite sådär. Så då kanske det blir ett avsnitt med mig och John istället i podden. Vi får se hur vi löser det här. Det löser det på något sätt. Det roliga är det kanske är bra om John och jag har ett avsnitt. Så kan vi lösa det här tjafset i podden. Jag gör det mer än gärna. Däremot brukar John ha ett uttryck som säger. Man tvättar sina skitiga kläder hemma och inte offentligt. Precis, så här står jag offentligt och pratar. Vänta, nu kommer den Uber här, men den är inte min. Vilket namn? Lizzie. Nej, det är inte jag. Men jag väntar på en annan. Jag kan berätta lite kort vad bara tjafset handlar om. Och det handlar om, jag tror att många mammor kan känna igen sig. Alltså vi gör ju, förlåt för att jag säger det, men vi gör ju så mycket mer än ni män när det kommer till barn. Och jag gör det mer än gärna. Alltså mer än gärna så tar jag nästan varje natt. Jag gör det för din skull John. Men jag gör det också för att jag tycker det är mysigt och för att jag har ett sånt jävla kontrollbehov. Och jag kan säga så här, för att ursäkta John. Ja, han har ju sagt varje dag, han bara, sen Ivy kom till. Men låt mig ta nätterna, eller låt mig ta en natt. Och sen när man väl är pigg på kvällen, då blir det så här, nej men jag tar den för mitt kontrollbehov. Nu kommer Ubern så jag berättar mer snart. Hejsan! Hej.
Hörrni, våren är runt hörnet och vad passar då inte bättre än en rabattkod hos Björn Borg? Min kod KLARA20 ger er just nu 20% rabatt på hemsidan men även i Björn Borgs butiker. Och nu även med free delivery. Så det här är verkligen super. Och de har fått in så härliga, bekväma underkläder. Kolla bara på det här sättet. Och här ser ni faktiskt alla tre modeller och de finns självklart i olika färger. Och här har ni ett par nya ljusgrå mjukisar. Och vet ni vad? Det blir aldrig fel. Självklart matchar jag tillsammans med John som en riktig cringe par, men jag älskar det. Älskar det här sättet som John har, ljusgrå färgen tillsammans med den röda skarpa loggan tycker jag bara är skitsnyggt. John har storlek extra large i det här sättet och det är bara för att få lite mer loose. Alltså förlåt mig, men det här träningssättet i den här ljusbeige färgen, seamless, skitsnyggt och den här perfekta färgen, det gör bara det här pricken över i. I de här tightsen så kör jag storlek small, i toppen valde jag storlek medium, men nu när jag har testat så hade jag faktiskt även den valt i en storlek small. Så jag skulle säga att de är true to size. Och nu ska jag visa två perfekta träningströjor som John älskar. Och i de här tröjorna har John storlek large. Och sist men absolut inte minst, min absolut favorittröja i den här kollektionen. Det är den här ljusbeige toppen som bara sitter perfekt. Älskar ringningen, älskar de långa armarna och älskar färgen. Ännu ett jättefint träningssätt. Jag älskar den här gröna färgen och gillar verkligen de tunna banden på linnet. Jag har storlek small i både linnet och tightsen. Glöm nu inte min kod som gäller både online och även i Björn Borgs fysiska butiker. Och den här koden gäller nu en vecka och ger er även free delivery. Gud, det är så mycket som händer nu. Nej, men som sagt, jag har ju verkligen gjort det här för att jag har ett kontrollbehov. Alltså verkligen, verkligen, verkligen. Så varje natt, även fast jag är trött på morgonen, så när det väl kvällen kommer så har jag varit så här, nej men jag tar den, jag tar den. Så att egentligen kan jag inte blima John för det, utan John har verkligen varit så här, men låt mig ta henne, låt mig ta henne. Jag sover med henne, jag har inga problem att sova med henne. Och by fact, egentligen sover nästan Ivy bättre med John. För att John luktar inte mjölk. Så att hon sover typ djupare med honom. Så på så sätt, men det är ju mitt kontrollbehov. Men när jag då väl tar en natt off och John tar den, så ringer han liksom mig klockan 6 på morgonen, precis som jag sa innan, och säger hon behöver bröstet. Och då blev jag irriterad. Det var här jag tappade i morse. Nu är det i alla fall löst. Vi löste det. Och han höll väl med mig och typ ägde den och bara, vet du vad, förlåt. Men nu är jag i poddstugan här snart. Och då ska vi börja podda. Så nu ska jag försöka vända den här dagen. Och så börjar vi försöka ha nu en bra jävla dag. Herregud alltså, män ibland, män. Ja, jag må vara sen. Varför är du så snygg idag? Oj, jag är verkligen ombytta roller. Va? Varför är du så snygg klockan 8 på morgonen liksom? I kavaj dessutom. Kostym. Ska du... Men gud, va? Hade inte du liksom... Det var du som inte ville komma den här tiden för att du hade en jobb. Jag var helt slut, ja. Men sen så sa ni, nu har Dora bokat tid till vad, vet jag inte. Men jag... Och där sitter du i kostymen. Ja. Ah. Det som hände då var ju... Jag kan inte riktigt prata om vad vi chattade om. För någon privatliv måste jag ha. Nej, men något kan du väl säga. Vad har ni tjafsat om liksom? Är det Instagram igen eller vad är det? Nej. Nej? Nej, jag kan... Vaxi. För mig handlar det lite om att så här. Det här är så roligt faktiskt. För efter man fick barn. Mm. Det skulle jag aldrig tjafsa om längre. För det är ett sånt litet jävla problem. Det kan vara en grej när man är 18, 19, 20. Det är skitkänsligt. Du har liksom varit kär i någon annan. Man vill typ helst tro att personen aldrig ens tittar på någon annan. Du har ju aldrig ens varit intresserad av någon annan. Så nu har vi poddat färdigt. Och jag kan säga att hela det här poddavsnittet. Jag har varit arg rakt igenom. Arg, arg, arg. Och om ni vill höra mer då om det här tjafset. Och kanske mina känslor till det. Så lyssna på poddavsnittet. När släpps det här poddavsnittet, William? Det här kör vi väl om 2 veckor, va? Ja. Ja, då är kanske bråket lite off. Men ändå. Så nu som sagt har vi poddat färdigt. Och nu ska Alice och jag på en gemensam frukost till Ador. Andra frukosten i veckan. Gud vad mysigt, Alice. Ja då. Och Alice och jag, vi går nästan aldrig på event. Alltså för mig är det egentligen så, jag tycker att sånt är ganska tråkigt. Jag ska vara ärlig. Ja, alltså vi är väldigt selektiva. Vi är väldigt selektiva.
Inte för att vi är för coola, utan bara för att vi tycker att det är tråkigt. Vi är väldigt bekväma. Väldigt, väldigt bekväma. Men det här är liksom en intim frukost, bara du, jag och dem. Ja, Kinsa också. Men Kinsa är i Thailand. Aha. Ja. Det är bara du och jag och dem. Okej, okay, älskar. Jag är också hungrig. Jag är svinig. Så, mot Adore. Var dag. Det är helt stört, hjärtat. Känner du hur dagen vänder? Sakta men säkert så vänder den faktiskt. Nu behöver jag bara lite frukost. Ja, få lite härliga vårnyheter från Adore idag. Känns som den här vloggen blev sponsrad av Adore. Tjena Ludvig! Nej men alltså, det här är en dröm! Oh my god! Wow, wow, wow! Alltså gud, jag vill liksom flytta in här, Alice. Oj, vad fint ni har gjort. Wow, wow, wow. Svara på Johns vänliga sms här. Förstår ni? Jag måste göra det. Jag vet, men jag har svarat dock att jag svarar snart. Men det är ju för att man vill ju liksom ta god tid på sig när man svarar så att man inte säger något dumt. Men nu är det nästan, du vet Alice, när man har bråkat så där. Nu är det nästan så att man känner så här. Vad sa du när jag var arg på nu igen? Kan du påminna mig? Ja, det är det som är så farligt när man har en bra dag. Jag vet. Så glömmer man att man har sur. Exakt. Då måste man liksom hitta tillbaka till den energin. Precis. Idag ska jag också laga min högrevsgryta till er. Ni har ju tjatat efter det receptet och idag ska jag laga den. Så det tänker jag också, ni som vill ha det receptet, stay tuned. Men nu ska vi faktiskt gå och kolla lite butiker, jag och Alice, och sen ska jag faktiskt promenera hem. Så, nu är jag på väg hem. Alice hoppade loss på Acne. Jag la faktiskt undan jättemycket till John, för det var så mycket fint där som jag bara kände så här, den här är jättefin på John, den här är jättefin på John. Och vet ni vad, jag har blivit den här personen som tycker det är roligare att shoppa till min dotter och till John. Alltså jag hatar att shoppa kläder själv nu, men jag älskar att shoppa kläder till dem, älskar det. Men jag ska bara berätta en rolig grej. Igår när jag och Ivy satt åt middag, John var och träna, så satt Ivy, hela middagen satt hon så här. Man bara, men snälla fröken, jag förstår att du bajsar, men ansiktsuttrycken kan du väl fan dämpa lite, jag sitter och äter min middag. Det var så komiskt och jag önskar att jag hade filmat, för det var så jävla roligt. Att det är verkligen såhär, barn har inga spärrar, de fattar ju inte. Men det var verkligen såhär, du sitter verkligen här och bajsar, och så tittar de på mig sen såhär. Det var exakt som man bara, går det bra? Behöver du hjälp? Och jag förstår att jag snart ska torka upp allt du håller på att bajsa ut. Ja men precis. Det var faktiskt jätteroligt. Men nu ska vi gå hem. Jag ska faktiskt sminka mig lite lätt. Tror det eller ej, en sån här dag. För jag måste spela in ett samarbete. Och sen tänker jag att vi börjar laga middag helt enkelt. Så häng med hem så börjar vi laga middag. Nu är det kaos här bak nu. Jag skulle bara säga att nu har det blivit dags för... Nej, det är inte så. Älskade Ivy, det är inte farligt att sitta i matstolen själv. Ivy har fått för sig att hon vägrar sitta i matstolen nu, utan hon ska sitta på oss 24/7. Men det jag skulle säga nu, som jag redan har sagt, det är att det är en stor dag, det är en stor stor dag. Idag ska jag göra köttgrytan som ni har tjatat efter. Ni har tjatat om den här köttgrytan, att så här, laga den igen, och sen har inte jag orkat och nu känner jag att nu var det dags. Och då tänker jag, vad är bättre då än att vlogga det här så att ni verkligen får se det här en gång för alla, för nu får ni sluta tjata på mig. Och till den här köttgrytan behöver man bland annat syltlök, så gott. Man behöver syltlök, man behöver kött, ni kan ha grytbitar, ni kan ha vad som helst. Men
Jag lyxade till den här gången och köpte faktiskt en högdelsbit. Så jag ska göra den här, jag ska skära upp den i lite bitar, tänker jag. Eller ska man lägga i hela biffen? Nej, vet ni vad? Man kanske lägger i hela biffen. Det här måste jag googla på, för jag brukar köra grytbitar. Vad behöver man mer? Man behöver gul lök. Toppen. Jag brukar köra på 2 lökar. Morot behöver man. Man behöver vitlök. Här har vi det. Man behöver matlagningsgrädde eller vispgrädde. Nu har vi bara matlagningsgrädde hemma. Så det blir... Alltså alla de här ljuden. Ja, ni fattar ju. Men det godaste är vispgrädde skulle jag säga. Det är det jag brukar ha. Men nu hade vi inte det. Så nu får det bli de här matlagningsgrädden. Det funkar det med. Och sen behöver vi tomatpuré. Gud, det var typ länge sedan jag gjorde den här. Så jag har typ glömt bort vad man behöver. Tomatpuré. Jo, man behöver kalvbuljong. Det är också gott faktiskt med sån här oxfond. Så man kan faktiskt blanda i det också. Och sen brukar jag även ha i lite färsk persilja. Nu har jag inte det här så jag måste gå och köpa det. Har du? Persilja. Det är det väl inte? Jo, persilja. Toppen. Herregud, vi saknar även färsk timjan. Vi saknar champinjoner på burk. För jag älskade champinjoner på burk. Och vad saknar ni även då? Det är det vi saknar. Och även en grej till som jag glömde säga som jag brukar ha. Det är att jag brukar även lägga köttbuljong i såna här. Jag brukar mixa det med flytande och på i bitar. Så, men vi börjar steka lök och kött. Jag ska bara googla upp nu om man ska ta hela biten eller göra bitar. Vi får se. Nu har jag googlat upp det och det verkar som att man skär upp den här biten i bitar. Det känns som att jag ska skära en hel människa då. Den är ju jättestor. Det känns som att jag liksom ska skära upp min granne typ. Fan, det här känns inte alls bra, Dora. Är du rädd för sånt här, Dora? Va? Är du rädd för sånt här? Nej. Det är jag. Oh my god, jag har missat, jag har glömt att berätta. Vi har en stor sorg i familjen. Vadå? Ja, vadå? När man pratar om trollen. Och det är dig jag pratar om. Om mig? Ja. Vadå? Hon hänger ju inte med på vad jag menar. Jo, ska jag berätta? Och det som inte fick hända har hänt. Vad ska du berätta? Ja, vad ska jag berätta då? Kanske att du har valt att lämna oss? Ja. Hon är så icke-berörd. Alltså jag kan säga så här. Jag är helt förstörd över att Dora ska lämna. Hon ska alltså lämna oss. Kolla, alltså, kniv. Du ska lämna oss. Nej, alltså Dora ska alltså flytta till Kramfors. Alltså kan ni förstå det här? Dora hänger hos oss typ varje dag. Och alltså, det är ju liksom vår familj nu. Och för mig är det så här, om Dora flyttar så måste ju jag typ flytta. Så det kanske blir att jag flyttar till Kramfors. Ska jag bara flytta till Kramfors? Jo, du kan köpa en stor hus i Kramfors. Och du kan komma till Stockholm och jobba. Och jag ska stanna där med Ivy. Wow! Alltså det här är roligt. Jag vill bara säga en grej. Så det här är Dora hela tiden. Hon bara, du, jag tänker att du kan köpa ett hus i Kramfors. Sen kan du ha kvar den här, så kommer du bara emellan. Så kan jag ha Ivy. Det är som har fel i den meningen. Ett, att hon tror att vi har så mycket pengar så att vi kan äga ett hus där och ha kvar den här. 2, hon försöker ta mitt barn. Så här, du försöker, jag kan ha Ivy. Du kan åka och jobba. Jag tar Ivy. Det är inga problem. Ivy, ja. Ser du mig, Reina? Hon far så illa här hos oss. Det är som är hela grejen. Dora, du ska hem nu va? Ja, jag går hem nu. Ja, vänta, kan du bara vänta? Får jag bara skära upp den här grannen? Jag kan hjälpa dig. Kan inte du skära? Ja, då Ivy. Ja. Jag tycker att det är lite läskigt, Dora. Lite vittare. Nu måste du tvätta händerna, Dora. Jo, det du ska göra, Clara. Snälla. Men Dora ska alltså lämna oss och jag är helt förstörd. Jag har valt att inte tänka på det. För Dora flyttar alltså 1 april. Och det är alltså snart. Det här är faktiskt fruktansvärt. Och det här är liksom så här. Både det att Dora hänger hos oss ofta liksom bara och hänger. Men typ så här, om vi har behövt barnvakt någon gång eller du vet så. Så har Dora kunnat ställa upp och liksom också sånt. Och nu har vi ingen här i Stockholm som kan hjälpa oss om vi vill ha en liten date night. Eller om jag behöver gå på ett möte. Nu har vi ingen, så det är också lite stress faktiskt. Men vi får se hur det blir med det, Ivy. Vi kanske kan hitta en ny kompis till dig på något sätt. Ja. Hon har majskrokar vid hela ansiktet. De här majskrokarna, de är fruktansvärda. För de är så kladdiga, så att allt blir som klister. Vad hon än tar på. Lite bitar. Små bitar, ja. Nej, men vi kan ju prata väldigt skämtsamt om det. Men ärligt talat, jag är så ledsen över det, Dora. Ja, jag vet. Jag med. Lovar du att komma och hälsa på ofta? Ja, jo. Lovar du? Jo. Alltså Dora bryr sig inte om mig och John. Hon bryr sig bara om Ivy. Nej. Du är ju rädd att Ivy inte ska leva liksom bra hos oss.
Nej, bara för att du säger så, Clara. Ja. Nej, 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 nej. Det är ganska tydligt. Absolut inte. Jag blir med för alla. Men är det så? John är min son också. Men jag du också. Då? Men jag då? Du också är min dotter. Alltså vet du att ibland gör det så ont i mig när jag märker att i en av dig så skiter du mig. Det gör mig så ledsen när jag tänker på det. Ja, det är ledsen, men det är livet uppsatt. Dora. Men Dora, ja. Du kommer ju sakna oss också. Mycket. Så mycket. Så nu har jag bara lagt i köttet här, löken. Och nu vill man bara typ salta. Salta lite grann. Sådär, och sen peppra. Där. Där, black pepper, perfect. Och nu tomatpuré. Och efter tomatpurén så lägger du i alla buljonger. Och då tar vi lite oxfond, lite kalvfond och sen även den här blockbuljongen. I alla buljongerna så lägger i lite vatten. Då brukar jag nästan ta typ så här mycket. Så typ ett helt sånt här glas. Vad kan det vara? En halv liter kanske? Nej, inte hela. Jag lämnar så. Jag skulle säga istället för att gå på om det är 300 ml eller 500 ml vattnet. Utan gå på att det ska vara... Det ska täcka köttet. För nu ska ju köttet liksom stå och koka upp och liksom götta till sig. Och då vill ni ha lite vätska där. Men nu sänker jag plattan typ en trea. För nu ska det egentligen bara stå och puttra och bli liksom så här göttig. Och sen ska vi tillsätta alla kryddor, svampen, löken, grädden, allt sånt. Och det kommer alltså sen. Och även sen tillsätter man även morot och allting. Men det vill du inte göra nu, för gör du det nu så kommer moroten bara falla sär och vara mos. För nu ska den stå och koka ganska länge. Så nu låter den bara vara, den gör sig själv och sen kommer vi tillbaka hit om typ 3 timmar. Men kolla av den lite då och då så att det inte bränner den. För det kan vara att om plattan är för varm till exempel, då kanske det är så att den behöver mer, att ni måste tillsätta mer vatten. Så att den inte står och steker sönder sig. Det får ni helt enkelt se. Nu har jag fått ett barn på mig här, för just nu, alltså som jag sa, Ivy vägrar. Alltså hon vägrar vara själv. Och det är väl också en fas det här med att de tänker att mamma och pappa ska försvinna. Vilket jag försöker säga varje dag. Det gör vi inte, Ivy. Men det verkar inte gå in. Så jag får leva med att gå runt med henne hela tiden. Så, alltså min rygg. Alltså jag är knas. Alltså jag är riktigt jävla knas. Sen köpte jag den här. Jag beställde hem den här från en sån här Instagram-annons. Ni vet en sån här. Det är som ett sele som man har på höften. Där hon kan sitta som på en liten stol. Ja, jag slänger in en bild här. Och jag måste ändå säga så här, den är ändå nice för att du får ju ändå att de kan sitta och liksom hänga där istället när du går och bär på dina armar, för mina armar är ju förstörda. Det enda jag då kan säga, jag vet inte om jag gör fel, men det enda jag kan tycka om den, det är att det blir väldigt fortfarande mycket tryck på höften, för de hänger fortfarande på din höft liksom. Jag vet att de sa typ så här, ja men spänn den högre upp, men det är också att den går typ inte att spänna högre upp. För den glider ju ner för att hon väger ju, så att den blir att det blir ett hänge på höften oavsett. Hur som helst, jag kan säga fortfarande, jag kan sätta på den alldeles strax när jag ska ta ut den från selet så kan ni få se den mer. Men nu ska jag gå och leka lite med Ivy, låta den här puttra i lugn och ro så hörs vi om en liten stund. Så, här ser ni den här. Alltså så här, så det är jävligt skönt för man slipper ju kramp i den här liksom armen. Så båda armarna är egentligen fria, men det är fortfarande så att det blir en belastning liksom på den här sidan, det blir en snedbelastning liksom. Så jag tror egentligen inte det kanske är så bra för ryggen. Men som sagt, ja, det är skönare än att gå och bära med båda höft och arm. Så på så sätt är det skönt, men för ryggens skull så tror jag inte det här är så bra. Men gud, mina byxor håller på att ramla ner känner jag. Snälla, allt bara ramlar ner på den här kroppen. Allt fallerar just nu. Herregud. Men den är faktiskt ganska skön, just bara för att det är så mycket skönare att slippa ha kramp i min arm när jag bär. För det är störande kanske. Det är lite tungt ett tag. Det ska gudarna veta. Och framförallt du borde veta det. För du vill inte låta mamma ha i fred en enda sekund. Nu har grytan kokat en timme. Och jag tänker att efter en timme brukar jag kolla av. Jag brukar smaka av hur smakerna verkar.
Och då kan man ju till exempel tillsätta lite. Jag la precis i persilja faktiskt. Och det var bara för att jag tänkte så här, just det, jag får inte glömma, så jag gjorde det. Men annars kan jag göra det på slutet. Men jag kan tycka att det är ganska gott att lägga i de färska kryddorna. Bara för att det sätter så mycket smak liksom. Men varför man ska egentligen ta i resten sen, tycker jag personligen, det är bara för att mycket av det kokar bort nu. Så att det kan vara dumt att lägga i för mycket nu liksom. Nu ska vi smaka av här. Smakar bra. Smakar inte så mycket. Nu är det ju mest liksom vatten och buljong. Eller smakar mycket, men det är inte den här gräddiga smaken. Den kommer ju senare. Men vi låter det koka på lite till. Alltså äntligen att pappan i hemmet kom hem. Alltså jag kan säga så här. Jag är fast med Ivy 24/7 just nu. För att alltså Ivy vill bara sitta på mig. Hon kan inte tänka sig att vara på golvet när jag lagar mat. Utan hon måste sitta på mig. Så jag får ingenting gjort. Alltså det är ingen mening att känna efter om man behöver gå på toa. För att det är kört. Ja, där försökte han sätta ner henne på golvet. Som jag sa, det går inte. Det blir en bro. Ja, jag kan säga så här, jag försökte gå på toa förut. Nej, det gick inte. Nej, det gick inte. Det går bara om hon sitter i mitt knä på toa. Och ni vet ju själv, man kanske behöver lite tid på toan. Nej, men det glöm det. Så att jag sa till Ivy nyss, jag bara, snart kommer din pappa hem. Och då vill du bara vara med pappa, eller hur? Ja, ni förstår ju känslan. Så nu i alla fall är grytan snart. Den har ju stått och puttrat här i några timmar. Är vi uppe? Ja, nu är vi uppe i 2 timmar. Och jag ska vara ärlig, jag vet inte, det ska ju vara väldigt fint det här med högrev. Men när jag väl tittar ner i grytan så tycker jag det ser lite så här senigt ut. Och de här grytbitarna vi brukar välja är inte det. Vi får se nu hur den här blir. Men högrev ska ju vara väldigt fint vad jag har förstått i alla fall. Men det blir nog gott, det luktar väldigt gott i alla fall. Så nu väntar grädde. John köpte faktiskt vispgrädde nu. Såna. Och sen köpte vi färsk timjan. För jag hade ju bara färsk persilja. Och sen köpte han med svamp. Och som sagt, nu ska vi med syltlöken. Krydda på en sista gång. Och sen är det väl redo att servera. Vi ska bara koka upp lite potatis också. Och det här är väl egentligen vad man gillar att ha. Det går ju ris till, det går att ha potatis. Vi gillar i alla fall att ha potatis. Det godaste av allt är att göra gott potatismos. Men så kul skulle vi inte ha idag. Nu blir det kokt potatis. Vad sa du nu? Mm, precis. Du tror inte det är det jag har gjort eller? Suttit bara exakt bredvid henne hela dagen och inte fått gjort någonting. Så. Nu ska jag berätta. Nu är potatisen där. Nu har jag lagt i syltlöken, morötter, svamp. Och nu ska vi i med grädden. För nu är det jättemycket mat men inte så mycket sås kvar. Och därför behöver man grädde. Och timjan är också i, persilja i, ja ni fattar. Nu är det bara i med den här. Alltså jag önskar nu att ni kunde känna smaken. Och det är sån jävla skillnad att ha i vispgrädde istället för matlagningsgrädde. Alltså det här är dunder gott, så jag säger bara, laga det här. För det finns nog ingen så enkel måltid heller. För den lagar sig typ själv. Det är det som är så jävla nice. Så nu är snart maten klar här, så vi ska äta. Och Alice kommer faktiskt förbi också. Hon brukar ju gilla lite familjegos. Hon skrev nu att jag kommer på middag. Så hon kommer också, det var ju tur att jag gjorde mycket. Så, bon appetit säger jag bara. Det kan man gråta. Du har ätit så mycket. Du, så här bra har hon aldrig varit, eller vad sa du? Så här bra har hon aldrig varit. En tjej i lyxförpackning. Alltså hon är liksom, hon är perfekt. Alltså inte nu, så här ska hon vara för alltid. Mm, jag vet. Hon får inte växa mer nu. Men du, nu ska vi äta middag. Kom sig. Okay. Barn. Ska vi börja där? Så då tar jag över den. Om du sätter det där. Här är vi. Här. Det var ju varmt ju. Här.
Ja, det är det. Så upprörd. Mm. Jag var ju på hon väg. Hon ska ha sin mat, förstår du? Jag var ju på väg med det. Säger du godnatt och pussar med en försyndad och sen går du. Går du in till dig nu? Ja, godnatt då. Godnatt då. Nej. Nej, jag vill ha en riktig puss när jag är klar med tandborsten. Du bör komma. Kom, nej. Jag ska duscha också. Ja, det är så här det blir när man får barn. Man får ingen puss längre, man får en puss på kinden. Och så går han in i sitt rum och jag ska in i mitt rum. Va? Berätta för dem vad du gör, John. Fixar mitt hår. John har en ny frisyr. Okay. Innan hade han waves, och nu har han en annan frisyr. Nej, och då har man tydligen en sån här handske. Jag sa honom då, jag bara, John, vad är det här? Jag trodde det var en skrubbehandske, men det var tydligen på håret. Ja. Man lär sig något nytt varje dag. Okej, älskling, jag hoppar in duschen nu. Känner jag mig som en riktig... Skulle inte du sova? Oj, ser man på en puss på munnen? Oj, en dyr, oj. Aj, slå mig inte på stjärten, snälla. Nej, det är trots allt min. Men nu känner jag mig som en riktig glazad donut. Och det är exakt så det ska kännas när man går och lägger sig med min hudvård. Men med det här sagt säger jag faktiskt tack och hej och tack för idag. Receptet finns länkat i beskrivningen. Och glöm inte min rabattkod hos Björn Borg som är Klara 20. Ni har all information i beskrivningen. Nu ska jag smyga in här hos Ivy så nu gäller det att vi håller. Vi ses om några dagar. Glöm inte att jag ska glömma detta för dig.